Det är en vacker höstdag ombord på MF Ungskär. Vi är på väg att besöka utlängan längst ut i Blekinges östra skärgård. Som ett led i Grace-projektet håller man på här för fullt med att röja för ett öppnare landskap. Ett omfattande röjnings- och gallringsjobb genomförs under sensommaren och hösten 2013. Det är en restaurering av betesmarken, man säger upprensning. Öppna upp marken, betesmarken ute då ju. Det är ju lite antliskogligt. Här plockar vi det ändå fina och lämnar skräpet som jag anser det. Och det är ju lite speciellt, för det gör man inte normalt sett. Ja, det är ju helt annorlunda i och med att vi bor här ute med ju. Det blir ju, ja, det är ju helt annat tänk här ute med ju. Man får ju planera på ett helt annat vis. Man måste ju ha reservdelar till maskiner och går det sönder så det blir ju krabbigt. Då får man ju ta sig i land, det tar lång tid om det går sönder någonting. Så det är ju lite speciellt att vara ute, det är det. Trädbeklädda betesmarker och täta enebuskage gallras och röjs igenom för att återskapa det tidigare öppna landskapet. På utlängan finns rester av gamla stubbskottekar, en form av klenvedsproduktion där nya skott med jämna mellanrum skördades i stubbhöjd. Även ett stort antal björkar och även en del träd av sälj visar spår av samma behandling. Det här är alltså då en gammal stubbskottsbjörk där man har nyttjat klenved och kapat den. Ja, kanske i flera generationer. Det är en väldigt, väldigt häftig björk det här. Den ska vi vara lite rädda om. Delar av öns strandängar är igenväxta med enbuskar som man röjer för hand med motorsåg. Enebuskarna kommer sen att eldas upp. Ja, det är enebuskar och sånt som ska ner på ön. Så, ja, det har växt här länge och det, så det ska röjas upp lite. Det är ett slit att slås där in i buskarna. Grace-projektet kan bidra till att förbättra kustbefolkningens möjligheter att försörja sig på djurhållning, turism och lokalt framställda produkter. Roland, som är den enda fastboende på utlängan, har sina 140 får betande här året runt. Dessutom betar nötkreatur på ön under sommarhalvåret. Djurhållningen är en förutsättning för att projektet ska lyckas med målsättningen att hålla landskapet öppet även i framtiden. Jag minns ju lite, men så här, från slutet av 50-talet där var det ju helt öppet. Där såg man ju sjön nästan var runt ön. Och då kommer det att bli nu framöver. Så det är bra, det är mycket positivt. Sen har det ju skapat lite arbete till mig med, och det är ju väldigt viktigt när man bor så här. För här finns ju inte jobben så där bakom närmsta knut. Så det är mycket viktigt. Som ni förstår är det ett omfattande och långsiktigt arbete som sker i Blekinges skärgård. Och mycket arbete återstår innan projektet är avslutat 2016.